Nytt test ger arbetsgivaren total kontroll över anställdas drogbruk. Regeringen visste att Irak krävde mutor för att släppa in svenska företag. Det blåser snålt för spelen på nätet. Nu väntar hårdare regler också i Sverige. Jodla och äta hallonbåtar, lika dålig bantningsmetod som många andra. Och 40-årsjubilerande DN-galan med mängder av världsstjärnor. Och kväll, ett nytt drogtest gör att arbetsgivare genom att testa anställdas hårstrån kan kontrollera om någon tagit även små mängder droger så långt tillbaka som 3 månader i tiden. Ett effektivt sätt att komma åt narkotikamissbruk på arbetsplatser, men också ett sätt för arbetsgivaren att ha järnkoll på vad de anställda gör när de inte är på jobbet.